Jag heter Maria Sjöstrand och arbetar som scenograf och kostymdesigner främst på teatrar. Och jag är lärare på kandidatutbildningen Textil, Kropp, Rum. Vi är en materialbaserad utbildning som riktar sig till dig som vill utforska det textila materialet och arbeta gestaltande i relation till kropp och rum, där scenen är ett av dessa rum. Vi uppmuntrar dig att tänka nytt, att experimentera med tekniker och material, att ha ett självständigt arbetssätt, att vara kreativ och reflekterande och ett kritiskt tänkande. I olika samarbetsprojekt, till exempel ett rumsprojekt och kostym för scen, så får studenterna verktyg att kunna orientera sig, praktisera och förhålla sig till det fält de ska verka inom. Där fiktiva och riktiga uppdrag görs i nära samarbete med yrkesverksamma och medstudenter. Jag heter Moira och jag studerar första året på kandidatutbildningen Textil, Kropp, Rum. Vi har nu i höst jobbat med volym och form i relation till kropp. Kropp och volym heter vårt projekt, eller vår uppgift. Form the form. Jag har valt att fokusera på träd. Hur trädformen, hur man kan se träd som en kropp och hur den kan möta den mänskliga kroppen. Vi har välutrustade lokaler och verkstäder där du kan fördjupa dina arbeten i mönsterkonstruktion, stickning, vävning, plissering, färgning och så vidare. Vi jobbar med ett projekt som heter Kostym för scen, där vi har fått manus att läsa. Och jag valde att jobba med manuset Den kaukasiska kritcirkeln av Brecht. Det här projektet intresserar mig väldigt mycket, för jag har jobbat mycket med fysisk teater. Så jag har skrivit om den här pjäsen till en dansföreställning där jag får leka med rörelse, både begränsad och hämmad rörelse i vissa kostymer. Den här utbildningen ger dig förutsättningar att arbeta inom olika textila områden, och vi kan också se studenter som har gått här inom teatrar och film som kostymdesigner. En del jobbar med textil formgivning, konsthantverk, konst. Det ger också förutsättningar att gå på en högre utbildning, och bland annat har vi en sån masterutbildning här. En del studenter jobbar också med konstnärliga projekt i offentliga uppdrag som för kommuner, landsting och även för privata aktörer. Så vi har så himla bra verkstäder och väldigt bra tillgång till liksom bra kontakter och lärare. Och just eftersom vi är ute i Lilla Dals Långed så är kontakter väldigt viktigt. Och det är någonting man lär sig att skapa när man är här. Det är väldigt tyst och lugnt och man kan fokusera mycket mer på sina studier och vad man gör. Och plus att eftersom alla studenter som är här är så kreativa, så blir det en väldigt kreativ mångfald. ODK Valand Stenby är en fantastisk plats, en internationell miljö där du kan jobba koncentrerat. Här får du möta personal och gästlärare med lång erfarenhet inom respektive områden. Vi har återkommande seminarium med inbjudna gäster från hela världen.